jag ska i den här uppgiften derivera A och B, och till min hjälp har jag det som står här uppe. Så jag tar och deriverar i A, H prim av x. Det är detsamma som derivatan av f av x, så f prim av x adderat med g prim av x. Och så läser jag när vi ska ta och beräkna h av 3, sådär. H prim av 3 naturligtvis. Och då tar jag och stoppar in 3an i den här f prim x och stoppar in 3an i g prim x. Så det blir detsamma som f prim 3 plus g prim 3, sådär. F prim 3, det är lika med 27. 27 och g prim 3, det är lika med 1. 1, så det här blir 28 tillsammans. I B, då ser jag att jag har två stycken funktioner som multipliceras med varandra. Och då blir det produktregeln. Så h prim av x är lika med f prim av x multiplicerat med g av x. Adderat med f av x multiplicerat med g prim av x. Och om jag då ska beräkna h prim 3, så ska jag då beräkna f prim i punkten 3 multiplicerat med g i punkten 3 adderat med f i punkten 3 multiplicerat med g prim i punkten 3. Och det här då, f prim 3, det är 27. Och g av 3, det är detsamma som 6. Sådär. Och så sen ska jag addera f av 3 som är 31. Multiplicerat med g prim 3 som är 1. Och om jag adderar ihop det här, de här båda produkterna, så får jag 193 i svar.